fan måste jag göra det? Jag tänker såhär, jag skiter om det är starkt. Jag vet om att det kommer vara starkt. Men smaken, alltså jag får en sån här... Hej allihopa! Idag sitter vi här med Gibson, lite men tuff, a.k.a. Evelina, min flickvän. Vi har skaffat oss fortsättningen på den förra jävla såserna. Länk finns i beskrivningen om ni inte har sett den första vi gjorde. Personligen så tyckte inte jag den var så jävla jobbig. Men ni två sprang som hörner. Alltså det gjorde så ont i munnen, jag vill inte ens göra den här. Smakar bara skit. Fast vi gjorde ett fel i den, vi drack för mycket. Jag kommer tänka ändå. Så vi får se hur länge hon klarar, hon kommer väl inte klara så länge. Vi ska väl försöka inte dricka någonting på dem då. Så vi har fyra stycken såser och det är stupid, det är med bara ghost pepper. Nummer två är insane, ghost pepper och scorpion pepper. Tredje, psycho, ghost pepper, scorpion pepper och Carolina Reaper pepper. Uff. Och sista, certified. Fable. Ja, too hot to handle, står det. Så ghost pepper, scorpion pepper, Carolina Reaper och 1 miljon Scoville. Extrakt. Exakt. Ja. Exakt. Exakt. Vem vill ha dem på sig? Evelina kan ha. Ja, Evelina. Jävlar, kan du ens? Ajajaj, vad ont de gjorde. Ajajaj. Så, vi börjar med den här. Den vita och oskyldiga stupid. Stupid, ja. Så vi börjar med att skruva upp den. Oh shit. Nej, vi luktar inte. Nej, vi luktar inte. Vi tar bort den här. Alltså jag gillar sånt här. Inte jag heller. Så, nu kör vi den här pimpetten ner. Det var... Nej, inte så mycket. Aldrig. Jag känner hela stanken nu. Tack, det räcker. Det är ju ingenting. Oops. Ja, nej, jag... Så ja, perfekt. Nej, du ska lika mycket som mig. Jag vill inte. Jag vill gråta. Så, nu ser ni i alla fall att vi har tagit riktigt på den första. Jag vill inte. Bon appetit. Ja, inte dricka. Inte dricka. Jag är på det, inte dricka. Inte jag. Jag med, menar jag. Inte jag heller. Och den som förlorar, den som spyr förlorar. Eller ja, som tar, eller ja. Man... den som ger upp har ju förlorat. Kämpa så... mitt hjärta. Skål. Smakar skit den. Ja, den var stark i alla fall. Den är stark. Ja, den är stark. Men den är inte jättestark. Jo. Nej. Fan vad alltså, jag hatar smak. Vad gör du? Nej, men... hatar smak. Vad gör du? Men gud, vad äcklig. Jag är inte svälja då! Svälj då! Du är fan med! Svälj en gång. 1, 2. Ah, men det är ont i halsen! Ja, är du med på en till eller ger du upp? Oj. Fy fan mig. Tack. Den första avklarad. Så, nu går vi över till den gula. Och det är insane. Nu är vi både dumma och galna. Vi har inte druckit den. Det kommer vara klippt. Men vi lovar, vi har inte druckit den. Hon har dock dreglat jättemycket. Men det har ni också sett. Alltså det är så ont! Alltså jag kommer bara ta en liten dropp för att det var insane. Jag skakar. Alltså det är så ont i magen redan nu. Nej, det är för mycket. Nej, det är inte för mycket. Vi tar hälften det var. Nej. Nej, jag kommer inte ens äta hela det där. Nej! Det är mycket. Nej, snälla. Okay, alltså jag svettas så mycket. Hur fan kunde Let's Feast ta en hel sån där i sin mun? Alltså de är fan singels sjuka. Vi har ungefär lika mycket. Jag har ingenting. Insane. Ska vi se om den är så jävla insane som de säger den är då. Kom igen nu. Enough talk. Let's fight. Okej, jag är redo. Är du redo? Nej. Ska du ta det? Gör du tar på tungan? Ja. Och vad gör du sen? Dra av det. Jag doppade bara min tunga. För jag gjorde så. Både gumman och mer. Nej, jag så. Slicka bara av sken. Så, insane. Nu kör vi. Insane in the membrane. Det är 2-1. Jag tog typ ingenting. Alltså, vad var det inne? Fy fan. Det var faktiskt lite god. God? Är det god eller? Ja, jag är god. Nej, men den var faktiskt... Ah. Den var starkare, det var den. Men den var inte jätteäcklig.
Alltså det pulserar i min gom för att det är så jävla varmt och starkt. Det är så starkt. Det är varmt i köttet, det är det, men det är inte starkt. Än så länge så är det faktiskt inte, vad ska vi säga, lika farligt som det första. Det vek inte. Ja, det bara rinner snor. Kunde hämta mer papper. Nej. Det är fortfarande skit i, men det gör ingenting. Jag bara att det blir ännu starkare. Ja, det gör ingenting. Så. Nej, inte dricka. Nej. Ah! Fan! Men nu tänker du inte på smärtan i munnen. Jo, det gör jag. Åh, det har så ont i magen. Är du med på psyko? Ah, jag vågar redan psyk så. Så, nu är det psycho som gäller. Så nu är vi både stupid, insane och psycho. Åh! Jag trampade i mitt dräggel! Alltså vänta, det är så varmt. Fan vad nasty. Jag får flashbacks till klubban nu. Habanero, vad var det? Jag brinner så fan! Helvete! Gatan i gatan! Ah! Får du lov att lite saliv i så fall? Nej, det är bra. Fy fan alltså. Hej. Habanero menar jag. Ja, den var värst. Nej, den var fan inte ens farlig. Jag brinner så fan! Helvete! Gatan i gatan! Ah! Jag tål inte saliv. Hur fan kan man gå efter mig, Eka? Okej, nu kör vi på psycho, nu öppnar vi den här. Det gjorde vi inte alls, nej. Så, vi kör blandningen av stupid, insane och psycho. Blandat igen. Tydligen. Så, där har vi allting. Och den här var lite trögflytande. Jag tar heller lite mindre också. Det är allvar så perfekt. Det är lilla? Ja. Ja, okej, men jag tänker ju vara man. Okej, jag är då barn. Ja, tack, det räcker. Jag kommer aldrig äta upp hela det här. Alltså, det gör ju fan ont att bara doppa tungan i det. Här är min. Jag är kicken nu alltså. Jag har syns så mycket då. Så Conny är jävlar. Jävlar, den luktar ju helt sinnessjukt galet. Så vi är upp i stupid, insane och nu var det psykos, va? Psykos. Ja, det lär du också få. Så säger ni att det är starkt nu så är det bara konstigt. Ja, okej. Du är fan galet. Så 3, 2, 1, skål! Ah! Ha! Absolutely nothing. What is it good for? Jag smakar skit. Nej, det smakar ostigt. Nu, alltså det kommer sig stegvis. Aj, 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 aj. Jag var inte god. Jag var inte stark. Jag var inte god. Nej, den var verkligen inte. Fy fan, det smakar skit. Ah, fan vad stark. Den var inte stark. Jag tyckte inte det var så sött. Den är varm. Ja. Ja, fräscht. Så, nu är psycho avklarad. Vätskebildningen i munnen har ökat. Mm. Det har den gjort, men den är inte stark. Ska vi bara köra den här direkt eller? Certified, nej. Certifiable. Certifiable, säger jag det rätt. Ja, det blir nu min hals. Så, där har vi certifiable. Eller nu vad den heter. Sorry. Där, det är lugnt. Så nu kör vi den här. Det var ju ah. Ja, nej, men är du klar? Ska du köra den sista? Hur ska du hoppa? Jag tänker inte köra. Tänker du inte köra den sista? Jag måste ha inte dricka. Okej, så du ger upp den sista. Alltså det är så jävla ont! Vackert. Ja. Oh. Så, nu kör vi Certifable. Du ska ha cred för att ta med den också. Nej, jag fick på mitt fisk. Dör. Så. Och den luktar till och med jävel. Woo! Nej. Jo, lukta. Det är så det blir hög, bara lukta på den. Jag tycker inte så den där. Aldrig. Jag gör det inte. Okej, då får du hoppa härifrån. Du klarar 3 och 4 i alla fall. Det är bra. Det var trevligt att råkas. Ja, ta med din sånt. Hejdå. Hejdå. Det var bra jobbat. Det tycker nog de andra med. Så, då är det bara du och jag kvar. Den ser inte mycket ut tyvärr när den står där. Ni ser ju bara den här lilla jävlen här. Men denna kan vara den som jag kommer säga att den är jävligt stark. Så här har vi den. Ja. Jag tänker ju...
ta lite mer än honom. Ja, jag tar inte mycket alltså. Jag är fegis. Rent faktiskt, jag är chic. Ej! Du var en chic. Okej, här är mitt. Visa din. Okej. Du ska själv för att ta med mig. Ja. Om ni inte kommer ihåg vad det var så är det Ghost Pepper, det är Scorpion Pepper, det är Carolina Rape Pepper och en miljon Scoville Capsium Extract. Klarar vi denna så har vi klarat en hel kapitel av boken. Mm. Ja, det är bra. En säsong. Mycket snack och lite verkstad. Okej. Okay. Jag är klar. Last one. Ja. Sorry. Ja, det där var också jättepinsamt. Två napp ur tid då. 3, 2, 1, 2. Skål. Hohoho. Det smakar dumle. Dumle? Det smakar någon choklad. Nej, han var stark. Inte jätte. Det byggs. God Vader, det luktar. Ah, fy fan. Okej, det var stark. Det var faktiskt stark. Jag säger det som jag sa förra gången vi gjorde det här. Det sista är stark. Ja. Vad måste jag säga? Min mun brinner så mycket att kolan till och med är varm. Jag ska inte dricka kola. Nu är jag sugen på kola. Okej, det var stark. Ja. Det var jävligt stark. Ja. Jag vet inte vad som är. Jag tror jag sköt in en flinga eller någonting. Och det var stark. Det var jävligt stark. Jag var också den enda som var stark. Men vi klarade det. Hela boken utan att dricka. Det är nice. Utom hon där bakom. Stupid Insane Psycho och nu vad denna hette. Certified Able och sådär. Börjar vattna för ögonen och man börjar svamla lite. Sådär, det var den nya Crazy Ass Hot Challengen. Och ja, jag tyckte vi klarade den skitbra. Det är jävligt starkt. Hon går upp på 3 utav 4. Vi körde utan att dricka, hon dricker. Det är jävligt varmt nu faktiskt. Gillar ni såna här challenges så ger en fet tumme upp. Gå in på din Gipsons kanal och prenumerera så blir vi båda skitglada. Glöm inte bort att gilla och dela. Jag känner jag skyndar mig nu. Men som alltid, peace out.